Grisefesten. Det var min första krimroman och den skrevs för mer än 30 år sedan. Och den handlar om en justitieminister, en svensk justitieminister som han går till prostituerade och i och med det så kommer han att hamna i en utpressningsliknande situation kan man säga där stycket skurk då, bokens skurk, kan utnyttja det till att begå ett antal grova brott. Så det är vad den handlar om. Vi hade vid den tiden i Sverige en stor politisk skandal där Sveriges största tidning, Dagens Nyheter, de avslöjade då att en justitieminister hade gått till prostituerad. Och det slutade med att de fick be om ursäkt och så vidare. Och när den där kom ut då, så var det mest att folk tyckte att det var... De tyckte helt enkelt att det var en jävla rolig bok, va? Och det fanns säkert en massa skadeglädje i skratten, men visst, det funkade i alla fall. Det ska ju, politisk satir är ju ofta så också att det ska vara underhållande, va? För att det är inte frågan om att anställa något blodbad, utan läsaren ska liksom kunna dra sina egna slutsatser. Det som är lite påfallande är att när man läser denna boken idag så virker den ju absolut inte utdatert. Nej, vi har hela, i Sverige har vi sådana där skandaler var tredje år typ, va? Det verkar som de aldrig lär sig. De kanske skulle läsa Grisfesten så de förstod vad som väntar. För det går alltid åt helvete för dem, va? Så det är min mest sålda bok någonsin. Den har i Sverige sålt över 1 miljon exemplar. Så. Och texten bär fortfarande. Det är en rolig historia faktiskt. Den är både lite upprörande och underhållande.